Sen roterar och allt skit jag inte lär mig. Jävlar. Det är ju R för att rotera. Ja, fast det är inte den rotationen. Jaha. Jag menar liksom... ja, Q och E. Det fick jag nyss reda på. Oh boy, jag gjorde det nyss. Ah, 57 till 100. Oh! Så jävla vilken tid det tog. Ja. Förlåt. Du. Vad hände? Så mycket otur. Jag ligger typ på A&R level otur. Nej, vad hände? Du vet på den här kubdelen. Ja. Triple speed. Den blir långsam, ska man ju spampa stå upp och sen åka ner på en. Mm-hmm. Jag brukar bara jätteklicka för att annars brukar den inte gå. Och så råkar jag hoppa där man ska släppa. Jag fick 66, what the fuck? Alltså, vad?